Det var ju kul för dig. Det är lugnt, Linda. Okej, okay. Det här är inte normalt. Jag kan inte säga mitt namn nu. Linda på. Hallå. Åh, Linda. Hallå. Kommer du med? Rätta till strumpan. Nej. Linda hoppar in i utan snöret. Arra. Linda fötter har fastnat. Är det kallt, Linda? Nej, det är jättevarmt. Kan du det? Jajamän. Bra. Jag är seglare. Ja, så. Säkring klar. Okej. Jag hoppar. Jag går. Du går i. Det är rena sommarvärmen. Hoppa bara i. Ja, personnummer. Lite våra projekt. Vad är det? 2000. Linda Elvinsson. Jag tänkte på det där jag sa. Men det är inte hyperventilera. André, är du nästa eller? Ja, nej. Ska inte du köra? Nej. Vad var det för liten ynklig röst jag hörde här borta? Men de här... Är du rädd? Ja, fryser redan nu. Ja. Jag gillar inte vatten. Går det bra, Linda? Nej. Hej, Lin. Går det bra? Nej, det är så dåligt. Va? Jo, det gör det. Kan inte du ta den här någonstans? Den är bra att säga. Elin, han har fått kort! Jaha då! Ja, vänta. Jag måste bara köra så här fort som inte får fikor. Okej, flash it up! Ska jag lyfta? Ja. Här och lägger den som en mantel över. Kallt!